Hej och välkomna till Nura på min kanal. Idag så ska vi spela Hitman och vi ska köra Bangkok. Jag tänkte att vi ska försöka levela upp lite. Så vi gör typ likadant som jag brukar. Jag smugglar in någonting, vet inte riktigt vad. Ja, jag kom på. Nu jävlar har jag en. Nu jävlar ska vi spränga skiten. Vi kan köra den snuten. Alltså, vad behöver man fiberware till? Förutom att döda dem direkt. Du kan ju bara knäcka nacken av, sen vill du inte döda dem. Det första, om det inte är en target, men du får minuspoäng ifall du dör en helt vanlig människa eller en vakt. Så det är inte så bra. Så vi ska döda Ken Morgan och Jordan Cross. Den här banan har jag spelat in innan. Men när jag spelar in den så råkar jag, istället för att spara... Att spara filen när jag spelade in, så råkade jag spara en skärmbild. Och det gjorde att det som jag spelade in resettades helt. Så när jag tryckte på spara så stod det att jag hade sparat den. Men jag sparade ingenting. Så den videon är borta. Annars hade jag varit på episod 4 efter. Ifall, förutom den här videon för den här episod 3 blir det. Och har ni sett videon, den förra videon som jag har uppe idag på Overwatch, länk finns i beskrivningen. Welcome to Bangkok. Hello, welcome to the... Okej, så vi ska gå och checka in. Tack. Checking in. Name's Tobias Weaver. Thank you. Oh, I also have what an internet. Welcome to the Himalayan. Who's the jittery guy over there? Looks like another one of those rocks. Hello, sir. That's Abel. So closer, a little closer. Great. Man, alltså det var otydligt hon sa, men skit i. För jag bryr mig inte så mycket om vad hon sa, hon är en civil, hon kan ju inte berätta någonting om vad jag ska göra. Förutom att typ bete mig, men det är inget jag gör utan jag tänker döden snubbar. Lika, oj, den får man inte se. Se någon, den där jag död. Det är inte, men det är skit. Kan jag se? Det kan inte. Okej, fort. Vi måste skynda oss dit då. Hej. Som Figge brukar jag varje gång han går förbi någon typ nästan. Han bara, hej hej. För de brukar typ säga hej ibland liksom. De trevliga guysen liksom. Bad boy säger inte hej. That is Ken the Brick Morgan. Hey. Lawyer and corporate Ken fixer. Ken the Brick Morgan. Oj. If you need any help, please let me know. No thanks, darling. Not a problem. I'm always so. Okay. Hey. Men gå inte dit, du kommer ju dö då. Det är fan inte bra. We need the bomb squad. Oh man, okay. Get me out of here. Det där var inte bra gjort, tycker jag. Okej. Men, ja, vi får logga på en paniklösning. Vi kallar room service. Okej. Det var ju tråkigt att inte det funkar, för det här var ganska snyggt. Jag tror jag hade fått en challenge för det också, så det var ju faktiskt... Oj, nu ska vi... The bed is not properly made. See that it's done right away. Okej, bra. Kom nu, människa. Kom in, människa. Ja, hallå, kan du komma in så? Bara för att jag öppnade
när jag öppnar så kan du komma in istället för att skicka att komma in. Ja, jag kan komma hit bara den där. Den är egentligen väldigt fin. Ska vi ta den? Sådär. Så jag vet inte om jag kan vara med. Uniform is a mess. Jag går in. I'm sorry, I can't let any of the domestic help. Okej. Det är lugnt. Jag behöver ändå inte gå in det. Nej. Tyst med dig. Jag kan. Mr. Morgan, sir. When can I have? Sweet. Please accept my heartfelt apology for the mishap earlier. The Queen Suite is ready for you. Follow me. Well, that was relatively fast. Very well. Lead the way. So, come Morgan. Så han fick gå in som en helt vanlig människa så får inte ens jag gå in där. Men Ken... Slappers. Are they running out here? Ken kan ju inte dricka ont i ryggen. Men Ken. Mr. Morgan, sir. Så. Please behave! Okej, häng efter nu då. Mr. Morgan, sir. Så lyssna. The Queen Suite really is ready for you. Åh, åtta när det börjar så. Oh, you brought a map this time. Very well. Lead the way. Ja, jag ska visa dig ditt rum, inte riktigt för det är mitt rum. Och din livvakt kommer inte få följa mig in eller gör han det så slår vi ner honom. Eller vi slåttar den, vi skjuter. Vi gör han, tror jag. Mm. Alltså, vi måste döda hans bror. Kan du kunna skynda så att han så att din livvakt inte hittar dig, kanske? Kan du snälla springa? Han är jättejobbig för han kan inte ens springa typ. Han springer en gång om året typ. Kan jag komma hit? Kan jag komma hit? Right, this has gone far enough. Since you clearly don't know where you're going, let's not waste more of each other's time. What kind of slapdash circus are they running? Down. Now on to Jordan Cross. What the? Is everything okay? What the hell? Oh, shit. Don't get close. Eller klart kan jag inte sätta det. Anyway, did I tell you about my son? You know, I'm dead. Så nu dog han, bra. Åh nej, Micke, kan du sluta?
sluta kolla på mig. Bra. Tack så mycket. Nej, inte jag mycket skott. Så det har vi fixat. Det får vi fixa. Tack så mycket. Vad får vi nu? Said rich. Yeah, Jordan could live like Sheikh Al-Ghazali and still not out. I'll give you the short version, darling. Nobody gets not even security can come through here. Sorry. No matter how chunky you're being here, I think my plan to eat. Kitchen staff. I don't like your face. No. Hey. Julian Wakefield. Hey. No. Beat me. I'm gonna have to go beat. Why aren't you exactly? The cake looks fantastic, but we're still missing a topper. Oh, nice, he knows. It's just a pair of numbers, right? 27? Recording. Yeah, I'm sure you are. Ah, security. You look well prepared. Sure. What's a birthday without numbers? Thanks for the gift for halfway of all, okay? Tänk just Morgan är uppe i huset. Nu vi kanske kan komma upp på något sätt. Vänta nu. Hey, du såg inget. Rollas. Give up, mister. Oj, förlåt. Typ. He's completely bald, a pretty tall, medium build. Looks like a pistol also. Ja, den är redo. Typ den. Ska vi in här. Så hyfsat smidigt går det än så länge. Alltså, det går ju inte dåligt direkt, men det går inte så jättebra. Sorry, no landscaping work for you here. Inte ens då får jag gå in. Vi får typ gå på en paniklösning, vi får typ mörsa sönder alla i rummet. Oh my god! Hey, calm down! What's happening? Aj, Hunter, så jag är tvungen att byta. Men det är smart, vänta, vi ska... Vi prövar att spara innan, så att ifall det går skit så är det lugnt. Sådär. Så går det inte bra nu så kommer det gå bra. Okej. Jag håller på att hålla käften. Du får inte hålla käften. Håll käft. Åh, på riktigt. Someone please help me, säger du. Det ser inte jag. Hey, look, we've got a crazy guy, definitely imposter. Got some info on the perp. Oh, he was tall, big guy, looked pretty athletic. He was dressed like someone in the hey, hey, who put the red carpet in the hard cap? So. Not cool. Smells like a cheap. Nu är vi vid rätt ställe i alla fall. Just det, någon här inne. Ingen såg det. Jag vet det. Och kött. Så, död. Så det gick ju smidigt. Nu glömde jag att sätta igång time. Skit i det för jag klarar ändå banan. Så det är väl det. Hittar mig inte bra. Gick åt fel håll till mig. Så. Klantigt. Det var riktigt klantigt. Klantskalle. Tyst.
Oh my god. Vad dåligt det här var. Han är död. Ja, men varför rör han sig då? Han är död när han rör sig. Aj, jag ser en vägg där. Det är bra att gå in i väggen. Move to better positions. Reach. Got line of sight to target. Get up. Bra. En väldigt annorlunda flyktväg, men det ska nog gå bra faktiskt. Så vi slidar ner här. Ska vi gå in i det här stället, tänker jag. Nej, det är nog bäst om vi bara tar och drar. Kan vi inte komma längre? Okej, vi måste... Det är gött. De har inte hittat mig. De ser mig inte just nu. Det är så farligt. Du borde vara i prison somewhere. Nu står vi bara på dig. Splattar vi. Det är en tränare. Så, och... En som inte känner igen. Två som inte känner igen. Corridor is clear. Stop your dawdling, all right? Everybody out, let's go. Ja, jag ska dra ut här för att vi ska inte bli där. Åh, helvete. Helvete, han känner inte mig. Hey, come on out! I mean it! Mitt hus var ändå där. Då var jag inte sträckig. I don't think I know you. Men nej, jag bryr mig inte ifall inte... Jag vet vem jag är eller något, för jag ska inte dra härifrån. Så det är lugnt. Det gick ju hyfsat bra, lite, eller hyfsat. Det är ganska dåligt i början, alltså det har inte varit några större konstigheter. Jag har hittat diskar, så ska vi ta dem. Nu ska vi ta och dra, så yeah! Okej, så. Men så gick det med det. Det var inte jättemycket som hände då, om man säger så. Frågan är hur länge har vi spelat in? Jag glömde sätta timer. Nu kanske det blir två korta videos. Det tog ganska kort tid. Vi kör typ två försök på den här. Det här är en jättejobbig bana. Och det menar jag, de menar jag verkligen jättejobbig. Eller så här, man, det är fem levlar ska man... göra det som står, och för varje level blir det svårare, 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 och jag är på den sista leveln. Ska vi se hur det här går. Men...
egentligen behöver jag inte smuggla in något, för jag behöver ingenting därifrån. Det enda jag egentligen behöver är att börja vika sig i fas. Och sen det jag behöver efter, det är en picklock. Då kör vi, ska se hur det här går. Det här kommer gå åt pipsvängen tror jag, men vi kör ett försök i alla fall. Så hoppas jag att det kanske blir lite längre video. Och jag känner mig inte riktigt nöjd att köra en stream sen någon gång. Men jag är inte säker. Vi kan kolla hur det har gått för videon. Under tiden som jag har spelat in den här så... har vi fått... hur många... Vi har inte fått någon visning på en timme. Snyggt gjort mig. Nej men ja. Folk ute i solen. Jag försöker ju variera. Jag drar ut i solen efter den här videon blir inspelad. Men ja. Man kan ju kolla på den sent ikväll kanske. Jag vet inte. Okej, så nu kör vi. Och shit, just det. Det är ju för... Håller man inte i en pistol så måste man som man själv skulle på sig att ta upp en pistol. Ska vi ta med den bara för att få lite mer skap. Just det, den här vägen ska vi inte ta. Vi ska ta den här vägen. Jag har märkt att det här är det enklaste sättet. Typ, alltså som jag vet. Att jag klarar det här. Jag ska den dräkten. Och då. Jag har fått hans hand. Ska vi ta bort den? Där du kan. Ska se. Fan, gå inte in där då. Splatta på dig. Nu, grejen är bara att nu måste jag ner. Jag har 20 sekunder på mig att dra ner. Till den här snubben. Så går han ut här, men det gör han ju aldrig. Trött hon. Okej, vi kör igen. Måste vi ta det andra hållet? Jag kom på att man ska inte ta det hållet, man ska ta ett annat håll. Men risken är, det är stor risk att man blir sedd. För du måste ju hålla i pistolen, men just med den disguisen som man ska döda han med, eller de med. Med den disguisen får man inte hålla upp en pistol. Så är det med det. Alltså just när jag har på mig, alltså man brukar inte ha uppe pistolen om man inte ska döda någon liksom. Men det är väldigt jobbigt när man måste ta upp den ibland. Okej, kardet. Ska vi byta dem där. Så tar jag. Look, I got you this job. Do as I
shit. Det här är tipset att du ska hitta ett hörn. Och sen gör det så ofta som möjligt, för bara en sekund kan hjälpa dig ganska mycket. Och shit. Och shit. Det är nu det jobbiga kommer. När du ska hit. Men där brukar man kunna hyfsat lätt. Kan man klara? Klarar jag det här nu? Det här har jag aldrig klarat innan. Vi kan hålla upp pistolen. För att de kommer ändå bara hänga. Grejen är att man kan inte spara på det här, så man dödar typ en så kan man inte savea och sen klara det. Utan du måste klara allt ett. Gud! Klar det sista. Det blir lite längre video, men hoppas att det duger. Oh shit, jag gick upp löl. Då fick jag Sabiensa Ruins. Jag klarat det. Ah, man får ganska mycket XP när man vinner dem. Ah, så det enda du får är 5000 XP. Men det är ändå väldigt bra att få 5000 XP. Fast så 5000 XP får man för de som är väldigt svåra. 2500 får man för de som är medium. Och 1000 får man för de som är lätta. Så tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte tryck på tummen för att ni gillar videon. Tryck på tummen ner för ni inte gillar videon. Och så kan ni dela videon ifall, alltså, ifall ni vet någon kompis som gillar spel eller så, så kan ni ju dela videon till den eller så. Och så kan ni prenumerera också, så blir det skitbra. Så hörs vi nästa video. Hörs bra, hejdå!